Peter, vi befinner oss nu på Nyköpings lasarett. Mm. Och du var i mitt program i oktober och det blev en väldigt stark intervju som många hörde av sig efteråt. Mm. Därför du är ju krishanterare, har arbetat med människor i katastrofer som alla känner till, 9/11, tsunamin. Mm. Och så drabbas du själv av en ordentlig kris, nämligen obotlig cancer. Ja. Och då berättade du för mig hur du hanterar din kris. Och sen, för inte så länge sedan, så hörde du av dig och ville att jag skulle komma hit för att du hade något viktigt, tyckte du, att berätta. För nu är du mycket, mycket sämre än vad du var. Absolut, visst är det. Nej, men allt när det gäller cancervård och sånt så är det alltid de här lyckliga historierna hur folk klarar sig från cancer. Väldigt sällan pratar vi om de som inte klarar sig. Och på något sätt så göms det under täcket. För man kan faktiskt ha ett bra liv i slutet av skedet av livet också. Men man måste ha en rätt inställning till det. Det går liksom inte att gräva ner sig och sen på något sätt acceptera att du kommer att dö. För du kommer att dö. Så enkelt är det. Men vägen dit kan faktiskt vara ganska ljus. Mm. Jag kan väl säga att vi befinner oss i ett dagrum här, ska jag säga först. Och det som man hör lite viskande i bakgrunden. Vi får nog be dig att inte viska så mycket. För att man hör dig, Peter, ordentligt. För det är din familj. Ja. Det är din hustru och dina fyra barn som du har här i någon slags vardagsliv på sjukhuset. Ja, det har blivit så att barn och hustru spenderar väldigt mycket tid där uppe. Och i och med att de är här så ger det också en livskvalitet. Vi har, låter kanske lite lustigt, biokvällar. Mm. Vi hade räkfrossa den andra kvällen. Och på det här sjukhuset får man till och med dricka whisky och vin om man vill, vilket är väldigt bra. Jag såg en flaska där på rummet. Jo, men det fyller också vardagen. Så att inte allt sånt tas bort i tron om att man ska bli bättre. Mm. Utan det är mycket bättre att du får en känsla av att du kan leva ett vardagsliv trots du är i en säng. Mm. Trots att det är ont. Men Peter, då är det ju så här att när du var hos mig i oktober så kände man ändå att du hade liksom en sån där fight inom dig. Att även om jag vet att det här cancern är obotlig så tänker inte jag ge upp, jag ska kämpa. Ja, men det gör jag. Gör du det fortfarande? Ja, jag är frisk härifrån och hit. Mm. Sen är det ju lever och jag har ju cancer överallt. Men det ska vara fan till att cancern bara ska komma och smyga sig på mig och ta mig. Jag har bestämt mig för att jag ska leva så länge jag kan. Och mitt koncept och det jag lärt barnen är att du kan aldrig förlora så länge du ger upp. Det går inte. Utan det som händer i dig är att du har en mental positiv inställning. Och så måste du hitta de här små guldkornen varje dag. Det är de där små stegen som är så viktiga. Ja, det är det. För du är en gammal idrottsman. Ja, gammal kanotist. Ja, och det låter som att det är nästan som en idrottsfilosofi. Man sätter upp delmål. Ja, men det måste du göra. Jag har ju mina delmål. Mm. Hur ser de ut idag då? Ja, första delmålet för någon månad sedan det var att jag skulle få bli 55. Och då blir jag på torsdag. Mm, det är om två dagar. Mm. Ja, och nästa delmål, och det vill jag mycket presenter. Mm. Sen nästa delmål är ishockey-VM. För det skulle jag verkligen vilja se. Och det börjar ju ikväll. Mm. Och sen är det fotbolls-EM. Och det är lite surt för det är fixat finalbiljetter då. Men det är lite svårt att åka ner, men då får jag väl titta på tvn. Mm. Och så har jag OS. Mm. Så det är lite så här idrottsdelmål som jag tycker om att se. Men du, jag pratade med din hustru Helena förut och det är så nära i tiden som i januari så var ni en hel månad i Sydafrika. Mm.
Och det fungerade bra. Och sen när ni kom hem därifrån så drabbades du plötsligt av blodförgiftning. Ja, jag fick en enorm smäll. Jag tror inte många hade klarat av den, för att jag rasade ihop på morgonen 1 april och visste nog inte riktigt hur sjuk jag var. Men då hade jag fått en EHEC-bakterie i kroppen. Och den där gav mig 40 graders feber. Jag hamnade på akuten, som sagt var. Och jag kommer så väl ihåg att läkaren sa så här, att det bästa att du kallar hem barna. Sen vart det tucken. Och det lustiga med det här, när man håller på och dör, då får man ju också upp ett vitt ljus, sägs det. Så jag såg det vita ljuset. Och jag var på väg in. Men av någon jävla anledning, förlåt att jag svär i tv, så var det väl den här envisheten igen då. Att jag fick för mig, jag såg sjunde inseglet av Bergman. Du vet, när döden spelar schack. Och så sa jag bara till döden, nej, nu slutar jag spela. Nu tar vi och går hem istället. Så inte den här gången. Mm. Och så vände jag tillbaks. Mm. Så kom jag tillbaks och var, jag tror jag var 7 dagar eller 6 dagar på IVA då. Intensivvården. Ja, innan jag kom ner till den här fantastiska cancervården som de har i Sverige faktiskt. Mm. Men du, var det så då att du fick, var det så att läkaren också talade om för dig och frågade dig om du orkar gå igenom behandling? Ja, hur motiverad jag var. För att det är så tufft? Ja, och jag tror det var Helena som svarade på det. Hon sa att han är jättemotiverad. Mm. För jag sa att jag ville inte bli grönsak. Utan ska jag igenom det, så ska jag igenom det. Och det betyder att du skulle gå igenom en behandling som var väldigt tuff. Ja. Och det var det värt? Absolut, annars hade jag inte suttit här idag. Mm. Och det är det jag menar, att varje strå av liv och varje strå utav glädje du kan hitta i vardagen, den lyfter ju dig. Mm. Även om jag känner att jag blir tröttare och tröttare, så förstår jag att livet har en ända. Men den känns inte så farlig. Man behöver inte vara rädd för att dö. Hur ser det ut? Det ser ut som exempelvis bara en sån sak som att Helene kan sova kvar här på nätterna. Det är bra mat. Faktiskt ingen dålig mat. Det är alltid goda efterrätter. Ungarna kommer hit, de är alltid uppmuntrande och glada. Alltid nya nyheter. Sen tror jag också att något som den här familjen har gått igenom i 2 års tid, det är själva sorgbearbetningen. Man vet att jag dör. Men, och det kommer vara ledsamt. Men jag tror ingen är direkt rädd. De är införstådda i vad det här innebär. Och du är inte rädd? Och jag är inte rädd för att dö. Det jag kommer sakna, det är barnbarn. Mm. Och det är också en sån här viktig del, förstår du. Tro måste vi ha. Men det behöver kanske inte vara en religiös tro. Men vi måste tro på någonting. För tror vi inte på någonting, då blir det värre. Har den insikten kommit sen du blev sjuk mer? Jag har alltid trott på någonting. Mm. Vad tror du på nu när du är så nära döden? Det får jag fråga Håkan Bergvall, min präst. Han och jag, vi har ett jättebra, en bra relation. Vi pratar väldigt mycket om religionshistoria och sådana saker. Men jag tror någonstans, vet du, så kan inte själen dö. Men kommer alltid finnas där. Och om ungarna gör något dumt, så kommer någon sitta och knacka på axeln och säga, hör du, det där var dumt gjort. Så att, ja, tron är så central.
Den är riktigt central. Och man brukar säga att i slutskedet då blir alla religiösa. Mm. På ett eller annat sätt. För att man vill tro på någonting som är... Jag tänker också på, nu låter det ljust och det förstår jag, det är det du bygger dina dagar kring och plocka de här positiva sakerna. Men du måste ju också ha stunder av att du blir väldigt ledsen. Absolut, visst blir jag ledsen. Och det är också så där inom sjukvården, när man hamnar rätt så får man ju rätt ordination på smärtstillande till exempel. Mm. Så jag har ju ytterst sällan ont. Mm. Och sen kan man också få, alltså, när oron blir för stark, för den blir det ibland. Då finns det också ångestdämpande medel man tar. Jag tar ganska lite sånt, men det är skönt att ta ibland. Mm. Oron för vad som ska hända? Ja, mest oron för familjen, inte för mig själv. Mm. Men här har vi också gjort någonting som vi gjorde i tidigt skede. Det är att man... inte rädd för vit arkivet. Det ska man aldrig vara rädd för att göra. För om man inte har gjort ordning det. Kanske är det bra att du förklarar för de som inte vet. Ett vitt arkiv är ju ett arkiv där du bestämmer liksom bodelningen. Mm. Hur begravningen ska gå till. Vad det är för musik som ska spelas i kyrkan. Vad man ska äta. Hur jag vill ha det. Mm. Men framförallt att man ordnar upp de praktiska ekonomiska sakerna. Mm. Och se till att värdena är skyddade. Exempelvis att min hustru får äga de tillgångar vi har som enskild egendom. Mm. För det underlättar då för dödsboet. Men det underlättar även för henne. Mm. För det tryggar henne. Man ser till att försäkringarna är i ordning. Och alla sådana saker. Mm. Och det tänker man oftast inte på när någonting sker. Det gäller ju att alla i familjen går med på att man pratar så här. Man är ju olika allihopa. Men det gör alla. Mm. Jag har haft mina kvartssamtal med barna. Mm. Jag har förklarat liksom hur det här ligger till. Att de känner sig trygga i det. Och vet att även om jag går bort så kommer mamma klara sig. Mm. Du vet, det är en veritabel katastrof om du inte har försäkringar och du kanske har ett boende som kostar en 30-40 000 i månaden och helt plötsligt så är du nere i 13 000. Mm. Du får ju gå ifrån hus och hem. Mm. Och det här måste man faktiskt skydda. Och det gör att du inte är lika orolig om det är sådana saker inte är ordnade? Inte ett orolig. Men du, jag tänker, i ditt arbete som krishanterare så har du mött, det berättade du för mig senast, döden på det mest fasansfulla sätt. Mm. Och du jämför lite hur det är att ligga som du gör här med det du har sett. Men det här är en, ska jag se om jag kan uttala det rätt, privilegierad död. Jag menar, när jag var ute och sett i katastrofzoner i Qingdao, USA, Sverige, överallt. Det är ju lemlästade människor, sönderklämda människor. Människor som har gått av i tåg, olyckor och sådär. Och barn som har omkommit. Ja, det är våldsamma död. Mm. En våldsam död. Och den döden, den kan ju komma snabbt och långsamt. Men jag har ju ett privilegium. Mm. Jag kommer ju få somna in. Mm. Jag tänkte också på hur du har tränat i ditt arbete professionellt. Att inte låta dina känslor stå i förgrunden när du ska hjälpa människor. Utan du har koncentrerat dig på de här personerna. Ja, det var så sent i förra veckan så hjälpte jag hem en pojke från Bolivia som låg för döden. Som inte kunde komma hem på något annat sätt. Så att då var jag tvungen att aktivera mitt bolag. Och det gör jag från sjuksängen för att han skulle få hjälp att komma hem. Mm. Och det tänker jag inte sluta med förrän jag inte kan. Mm. Jag tänker skillnaden då på att du har vant dig vid att
hantera kriser på det här sättet. Och nu är det din egen kris och den familj du har runt omkring dig. Kan du ändå känna att du har möjlighet att släppa fram liksom dina känslor? För det är väl viktigt att alla ser att du också är berörd. Liksom. Det gör jag. Och ledsen eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, men det gör jag. Jag gråter ju med barna. Och med frun gråter jag också. Det är klart att jag blir ledsen på så sätt. Men det är just det där att livet blir lite för kort. Man skulle vilja hänga i lite till. Men jag menar, du vet inte om du dör en trafikolycka på vägen hem. Det har du ingen aning om. Eller om en meteorit slår ner i skallen på dig. Så att, och det tycker jag Martin, min yngsta sons uttryck, var så himla bra. När han fick reda på att jag fick cancer. Då sa han, pappa, vad jäkla tur att du inte dog i hjärtinfarkt på en gång. Att man har tid. Då har man ju tid. Man har liksom tid att säga farväl och man har tid att prata om de här sakerna. För ni måste ha lärt känna varandra mycket mer under den här tiden. Ni har pratat om saker som man kanske aldrig gör annars i en familj. Ja, vi har gjort saker vi aldrig gjort tidigare, vet du. Vi lånade, vi åkte till Island och gick ner i en av de här vulkanerna. Martin och jag, vi var fiska på Bahamas. Han fick en stor blue marlin som smet sig i rackan. Han kunde inte hålla i linan ordentligt. Och Anna som bor i Miami och går i skolan har vi besökt massor med gånger. Vi har fått lära känna Miami Beach och Art District och sånt som jag inte fått se tidigare. Och Michaela och jag, vi var i Medellin på en världscupstävling i kanot. Hon är jätteduktig på det. Men sen så drog vi rakt ut i Amazonas i 4 dagar. Så att, och sen har Helena och jag gjort Las Vegas och gjort sådana saker. Vi har bara undantat oss saker. Och det tror jag också är en viktig del i själva livsuppehållande delen. Att man tar sig tid och gör de här sakerna nu som man verkligen vill. Och det är skitsamma om man gör det på lånade pengar eller inte. För den tiden kommer aldrig komma tillbaks. Men den är här och nu. Och det är just här och nu som också är så viktigt. Att vi känner att vi är vid liv. Och enda gången man känner sig vid liv, det är ju när du har en, tycker jag i alla fall, en sån här underbar familj. Men även du har personal på sådana här vårdavdelningar, så du kan inte ana hur fantastiska de är. Och så blir det lite skämmigt när man är van att ta rätt på sig själv. Alltså kunna gå på toaletten, för det kan jag inte längre själv. Eller duscha sig. Och personalen är så van och chåsfri, så det blir naturligt på något sätt. Så det känns... Sådana saker är faktiskt riktigt glädjande. Om man avslutningsvis tänker på just... För du, det här har ju kostat på att du skulle träffa mig, för att du har vilat hela förmiddagen för att orka berätta om de här sakerna. Om du igen säger, vad är det du egentligen vill förmedla? För det här är ju någonting som du verkligen vill. Ja, men jag vill förmedla att även om du är på väg in i... Du är i dödsskuggans dal, så finns det alltid någon som kan gå med dig. Och du ska inte vara rädd för döden. Prata hellre om döden. Prata om vad det innebär istället för att vara tyst. För är man tyst, då blir det skrämmande. Och då blir man rädd. Var inte rädd. Utan istället försök fånga en liten bit av frukosten som bra. Känn att det här toalettbesöket var bra idag. Känn efter att du har en läkare som verkligen stödjer dig. Och Nils, som är min läkare här, han är så bra.
han har liksom tagit ett helhetsansvar kring mig. Och det gör ju att jag är trygg. Mm. Och när man är trygg, ja, då orkar du lite till. Mm. Så att nu kommer jag hänga i allt så länge fotbolls-VM, eller vad säger jag, hockey-VM är på. Så tar vi nästa mål. Mm. Men det är vad jag vill förmedla. Jag vill förmedla att man ska vara mer öppen. För de program som belyses i tv, det är alla som klarar sig. Mm. Det är orättvist mot oss som inte klarar oss. Mm. För vi kan faktiskt ha en lika fin vardag om lite mer omständig än vad de har. Faktiskt. Mm. Så våga prata om döden. Våga lev fast du ska dö. Det är mitt budskap. Mm. Bra ord att avsluta med. Tack för att jag fick komma hit. Tack själv. Det var jättebra att du kom. Mm.